Stockholms Åbergskulturhus som tidigare var ett fröhus där man kunde köpa väldigt exotiska och importerade fröer från hela världen och använda i exempelvis trädgårdsföreningarna. Eller Fredrik Reinfeldts kulturhus kan man också kalla det. Väldigt många kallar honom, man ser en liten bild på honom där. So this small wooden house here on your right hand side was a really helpful piece of building the garden society. Nowadays, as you can see, it's Alfie Atkins culture house, but it used to be a seed house back in time that you could buy really exotic and imported seeds from all over the world and use it, for example, in the garden society. Och framför här har vi också en väldigt stor och ståtlig tegelbyggnad. När detta byggdes så var det nämligen världens största postkontor, vilket är ganska imponerande. Men idag så är det ingen postkontor längre, utan det är istället ett hotell. Därför det kämpar namnet Posthotellet Clarion. So let's see here. You can see the big brick building here in a few seconds. And it used to be the world's biggest post office when it was built. It very soon became the most trendy one as well when we got the electrified post stamp. But nowadays it's not the post office, it's instead a hotel. Therefore they named the post Hotel Clarion.